Okej, god morgon allihopa. Idag är det torsdag 28 januari och klockan är just 07:44. Jag har just sminkat mig och sådär. Och ja, men alltså ett tips vill jag bara säga, eller i alla fall för mig. Så jag gillar mer mitt hår dagen efter. Alltså, ifall jag liksom tvättar håret på måndag kväll, så tisdag är det ju nytvättat. Och då tycker jag alltså det är så fluffigt och everywhere. Så då på onsdag tycker jag mer om håret. Ja, jag vet inte. Alltså, det blir lite mer nice. Men jag ska helt enkelt till skolan nu. Jag har en lång dag idag, så det är från 8 till 16. Men ja, och sen så efter skolan ska jag vara med Klara. Så då ska vi far och äta någonstans. Men yes, nu så ska jag helt enkelt snabbt byta om till dagens outfit. Och sen börja få. Alltså shit, min röst alltid på morgonen. Okej, så det här är då dagens outfit. Jag har bara en vit gant t-skjorta som jag lägger upp under bhn lite. Så det liksom blir så här. Sen har jag ett par byxor från Shein. Och jag bytte också örhängen nu, för jag märkte att jag har liksom silversmycken till det här. Så jag har pärlörhängen. Sen har jag en silverklocka. Sådana armband. Och sen två stycken ringar bara. Jag tar typ kanske någonting att lägga ovanpå. Alltså jag vet inte, jag tänker jag skulle kunna ta det här, men jag vet inte vad jag tycker om den här. Men ja, jag kanske tar den ändå. Okej, så jag slängde på mig ett par Nike sneakers. Jag tänkte att det passar mest, fast jag vet inte, alltså det kommer typ ta i marken. Men ja, och sen så har jag lyxen att idag även ha kakao som jag har nu värmt upp då. Så shit nice. Men nu får vi helt enkelt. Hej Micke! Ja, nu har jag käkat frukost och vi har musik nu just. Så yes, jag är här nu i ett sånt här spelrum och ska öva lite med gitarr. Ellen kommer också just, men hon spelar nu just. Men jo, jag har käkat frukost också, så jag åt en sån där A+. Och så har jag en banan. Men jag tänker att jag sparar den, för jag vet inte vad det är för mat. Så ifall det inte är så bra mat så kan jag äta det också. Men jo, sen till nästa har vi också bildkonst. Så det är bara här ovanför. Och sen så efter det har vi samhällslära 5. Och då i mitten av det så heter vi. Jo, jag tror det är samhällslära 5. Jag har 2 samhällslära idag. Samhällslära 5 och 4. Och sen har jag äldstestans sista timmen. Men det är ändå en, alltså det är en riktigt skön dag idag. Eller alltså den är lång, men den är riktigt nice ändå. För att jag måste, eller tala någonting om att vi skulle kanske ha förhör. Så jag tänker, alltså jag kan ju nog typ det jag gått igenom. Men jag tänker att det är bäst att liksom läsa igenom det ändå. För jag känner att jag kan det, men liksom inte specifika detaljer då. Alltså det var liksom helt sjukt mycket om äktenskap för jag skulle. Alltså liksom se hur mycket. Här är liksom bara en hel spalt av det här typ. Så ja, men jag tror jag ska spela gitarr nu ändå, för att jag vill verkligen få det bra. För 21 och 22 så ska vi ha konsert. Det låter inte bra, men jag försöker få in takten i alla fall. Nu ska det torkas rent. Jag tror ingen har tyckt att torka av det. Tjokat! Fuck och bara svinga!
Ja, du sitter. Ja, vi sitter här på Polykonsten och nu håller vi på här med arkitektarbete och du gör... Men nu behöver vi göra fönstren. Okej, Christer, berätta vad vi gör då. Var har vi telefon? Vi ska laga en sån här arkitektskola i Stockholm. Men den ser nu inte likadan ut. Det är liksom vad vi ska göra. Och det här var vi men det blir bra. Och sen den här ovanpå. Och sen det här är vårt tak. Men blir det bra? Som är lite Nej fan, det är så stort. Nej, men det är bra för att det ska ju ändå på så det faller ju som in. Ja, det är bra. Oj, satan. Hur ska jag... Vad ska vi göra på det här kanske? Det kommer som inte gå att göra det här. Vi kommer ju inte hinna ett hela barn för rum. Vi gör på den där så... Jo, om du låter riktigt tjockt så tar det jättelänge när det torkar. Hallå, kom här. Men pilla på det här. Ja, här borde det nog vara riktigt. Men det här är ju perfekt. Det blev ju riktigt bra. Om ni vill bygga ett hus så anlita oss två. Vi kommer att designa det. Vi lovar inte att det kommer att vara sådär levbart. Det heter levbart, bobart. Ja, bobart. Bobart boende, men vi gör vårt bästa. Vi har gjort av papper och sen så... Det var så god. Verkligen inte någon annan klarar att göra det här. Ja, här har vi slutat resultatet. Resultatet. Men alltså det blev ändå fin färg. Blev passande, men ja, sen. Ja, sån här. Men alltså se, det här ser ju som så här barnprogram. Sån här båt med typ ögonen ska vara här. Ska passa skitbra. Alltså hjälp för det blåser. Okej, men så nu har jag slutat. Klockan är lite före 4. Jag har haft samhällslära 5, sen hade jag mat i mitten av det. Sen har jag haft samhällslära 4 och nu äldstestans. Och nu så ska jag då och träffa Klara i stan och vi ska äta någonstans. Så det ska bli shit nice. Jag vet inte ännu vad vi ska äta, men... Okej, nu sitter jag här med Klara. Oj, shit, vad långt ifrån det. Ja, men vi sitter här på Venn och vi sitter i två stora soffor. Och vi ska käka. Klara, vad ska vi käka? En kyckling avokadoplatta. Yeah. Mumma, och det är riktigt mysigt här. Och så kommer vi få popcorn väl? Får man? Ja, jag tror, eller? Han gick till någon annan. Okej. Nu har vi fått våra pizzor. Shit, tänk om de börjar bli kvar. Vi har tagit massa bilder. Okej. Influencer life. Nej, men oj, det låter som att vi har photoshoot här. Nej, det har vi faktiskt inte haft. Men ja, berätta. Nej, visa inte popcornen. Nej, jag tror inte. Vi har fått popcorn, vatten och våra pizzor. Alltså shit, den ser så annorlunda ut än senast jag åt den. Men shit, tog vi samma. Ja. Se vad mycket jag har. Har du den här såsen? Jag har mycket mer av allting. Ja, du kan få. Om du vill. Är det sån här, vad heter det? En mukbang. Mm. Ska man ta bort det här gröna? För det är nytt. Det är nyttigt, därför tar vi bort det nu. Så här. Är det gott? Oj. Nej, men det var god. Var det? Det var... Den är stark. Är den så som stark? Alltså, jag minns att det här tomat var ganska nice. Hur äter man det här? Med munnen. Se på det här. Expectations. Vi är så fint. Här har vi... Men man kör en bit, ja. Oj. Alltså jag kan inte äta fin mat. Inte heller. Här. Du är lite starkt. Den här såsen var lite starkt. Varför kan jag inte äta?
Oj. Mm. Boys ska på fin middag. Okej, så där hörni, nu är jag då hemma från stan. Men ja, det var jättegod mat, men alltså jag blev jättemätt. Men jag tror det var för att när man liksom pratar och sådär så tar det mycket längre att äta, då blir man mycket snabbare. Eller man blir som, om man äter en timme så man blir som mätt till sist, ja. Jag vet inte. Men alltså min hade också extremt mycket fyllning. Alltså det var jättekonstigt. Det var liksom stor skillnad på min och Klaras, men man skulle kunna tänka sig att det är bra, men alltså det blev verkligen too much. Och jag älskar sån här pizza, degen bara. Men yes, så det var riktigt, riktigt nice. Och det var jättemysigt och jättekul att få träffa Klara igen. Det var faktiskt riktigt nice. Vi måste verkligen börja träffas oftare. Och ifall ni inte följer mig på Instagram så får ni jättegärna ta och göra det. Jag heter Isabel Karlsson _ där. Och där så uppdaterar jag liksom ändå ganska ofta. Som till exempel från idag då. Så där. Och sen här. Alltså det var jättemysigt. Och verkligen, alltså vän är verkligen en jättenice plats att sitta och äta på. Alltså verkligen jättemysigt. Men jo, nu så tänkte jag faktiskt göra en jättespännande grej. Alltså den här har typ nästan alla testat på att göra nu. Men ja, jag har inte testat det själv, så därför tänkte jag att jag kan testa på nu. Och det jag ska då testa är som så här att man klipper på en BH, så liksom klipper man bort det så det blir som en bralett. Men den här tycker jag är, alltså den här tycker jag var skitsnygg. Men den har som så här extrem push-up. Och alltså det, jag tycker det blir bara too much. Alltså det känns som att jag ska, det blir som så stort och nej. I don't like it. Så jag tänker därför att jag ska testa på den. Jag vet inte hur det kommer bli. Alltså ni ser ju, den har en sån här rosa tyg och sådär. Så jag hoppas inte att det som på det sättet förstörs någonting. Nej men vänt. Eller den här blir väl inte så bra bralett. Eller hur gör man? För att den har ju som helt, den har ju som helt svart sån här tyg här. Okej, nu ser jag här att det kommer ju verkligen få bort det här. Liksom ni ser den här TikToken här. Ja, så att det kommer ju verkligen liksom få bort då. Ja, men vi kör på den här nu. Alltså, shit, det var ändå sad för jag gillar verkligen det här rosa grejen. Men så vi tar och klipper här då. Okej, det var verkligen skitsvårt att ta sig hit. Men nu har jag, alltså jag tror det är för att det är sån en push-up i den här. Men nu har jag kommit åt här. Ni ser där, ja. Så jag kommer till tyget. Så nu tror jag det blir lättare härifrån. Nu gäller det bara att inte klippa för långt. Alltså, shit vad sick. Men det här kan ändå passa bra. Alltså det där var som så extremt stort. Alltså inte stort att den var för stor på mig. Det var nästan för liten. För det var typ som så jäkla mycket fyllning i den. Det är helt sjukt. Nej! Nej! Såklart lyckades jag klippa upp spetsen. Alltså, what the fuck. Men jag återkommer när jag har gjort klart det här. Okej, så där. Nu är den då klar. Och så här blev slutresultatet. Jag tror det är bra. Jag testar den ännu. Den är som så här snygg och så. Det är liksom perfekt med liksom spets och allt sånt där. Men ja, jag ska testa så ser jag. Men alltså, den passar faktiskt nästan, alltså rätt så perfekt. Ja, ni ser så här. Men alltså det var nästan lite för liten nu här. Och jag har liksom, ni vet, hängslena längst ner. Liksom så löst man ändå kan ha det. Men det här var verkligen shit nice. Det här var ju bästa jag gjort. Alltså jag blev faktiskt ganska nojig kan man ju säga. För det verkar bara som att jag ska förstöra den. Men det här var riktigt nice. Okej, så nu testar jag verkligen en massa grejer. Men en sak jag verkligen har velat testa nu ett tag. Är att göra liksom sån här eyeliner. Jag testade förr, eller försöker haft eyeliner för, men alltså det är verkligen någonting som typ inte egentligen passar mig. Och så Alice Stenlöf till exempel passar ju shit bra i det.
Men ja, det är väldigt populärt nu just. Så jag tänkte helt enkelt att jag skulle testa och se. Jag har en jättedålig eyeliner här från H&M. Som är skitgammal, så jag vet inte hur det här kommer bli, men... Jag ska väl ha mera uppåt. Ja, den där var för långt ner. Okej, ska jag försöka se om jag får bort det utan förstörat. Okej, new try. Alltså jag har verkligen inte såna cat eyes, så att det skulle passa. Okej, alltså så här ser det ut nu. Alltså inte var det var inte så farligt som jag hade tänkt mig. Min eyeliner är nu just inte så svart, den är typ lite genomskinlig. Men det här var typ kind of nice ändå. Okej, nu har jag testat det i alla fall. Men nu så tänker jag att jag ska redigera den här videon jag håller på med nu. Alltså jag är i ett sånt redigeringsmode nu just. Och jag har typ matteförhör imorgon. Men det ska vara jättelätt ändå. Det skulle typ bara att man ska fylla, eller så, det finns sådana alternativsvar. Men lite ska jag nog öva ändå och sådär. Men jag känner att jag kan det också ganska bra. Okej, sådär. Nu har jag då först redigera. Jag har typ redigerat videon klart. Men sen så började det bli så sent och jag var redan trött direkt jag kom hem. Men ja, jag har ändå fått ganska mycket redigera. Sen var jag i duschen nu som ni ser. Mitt hår är ännu blött. Och nu har jag hållit på och skrivit arbetsansökan. För att imorgon så tänkte jag att efter skolan så ska jag fara till två olika ställen och söka jobb. Ge personligen en arbetsansökan. Så jag har suttit här och skrivit och sådär. Så att nu så ska jag bara gå ner och printa ut allt så att det är klappat och klart för imorgon. Okej, sådär. Nu har jag då printat ut allting här. Så nu så ska jag bara lägga in det i sån här plastfickor då. Så jag har både CV och mina ansökan här. Alltså shit. Se vad jag hittar i kylskåpet. Alltså hur gott. Okej, men sådär hörni. Nu tar jag min glass och säger tack och godnatt. Nu är klockan liksom 12:30 och jag börjar liksom 12:15 imorgon. Ja, så att jag kommer vara skittrött imorgon. Men jag får ta och sova sen typ när jag kommer hem. För jag har ändå inga planer på det sättet. Så jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt!